Okay, so I'm gonna show you how it looks now. All this blue I'm gonna take away. Here, this pot is broader but more narrow in this sense, so it will cut through the air faster. So this is how it looks. It's not. That's okay. And also here it's more narrow, but thicker. Same as in the end. All of these you have to be careful with. Starting to bend a little. Well, not much. It's very stiff now. But love, so it's not the oregano is one of the two urterna som faktiskt är nästan bättre torkad. Nästan alla andra tappar ju smak, men oregano. Det där har jag liksom aldrig tyckt att. Nej, ja, det förklarar så. Ja. Lägg det bara på någon. Lägg det lite inåt fönstret här. Vi ska plocka lite tidigare tror jag. Men blommor och blad. På någon, bara på någon linneduk. Jag har en sån här, en pinne som jag har lagt på mina takbalkar. Så ja. Jag tänkte man ska hänga så här och torka. Det är så mycket jobb med sånt. Det är en sak med lite större plantor som man kan hänga hela. Men det, de är så små. Det är inte att lägga på någon myggnät eller på någon. Nej. De bara in i burkar och så smular de när du använder det. Det är mycket bra. Så här? Så här mycket bra. Ja. Ja, nej men det ska jag testa. För det är mycket faktiskt. Det är allt du behöver över vintern till aldrig pasta. Vi hade mycket oregano här idag nu. Ja. Färsk ska också gå, men den har inte den där tydliga smaken som torkad har. Nej. Men är det inte fler kryddor som beter sig så? Ja, de flesta tappar lite grann. Alltså, det är vad man ska ha det till också. Det smakar lite olika i alla fall. Ja. Finns det någon släkting som...